Ja, Örjan Kihlström, segrare Margaretas unga serie. 300 000 i första pris med Lee Harvey Bros. Berätta lite grann om det här. Ja, han klev iväg bra från start och vi fick överta ledningen. Och sen var han gåvillig hela vägen och kändes ju väldigt stark och fin ända in i mål faktiskt. Ja, vad skulle du vilja säga är bästa egenskapen hos den här då? Jag vet inte om du har kört den så många gånger tidigare. Nej, det var ju första gången. Men han verkar ganska komplett nu tycker jag. Klev iväg bra från start och kändes stark och rejäl rent allmänt. Så att, in på upploppet. Ja, han gick undan bra till slut. Jorma Säst gick också fint, men han kände stark ända in i mål. Känner du att du hade krafter kvar i hästen över mållinjen? Det var inte helt tomt. Grattis, Örjan. Tack.